Tack, fru talman. Min fråga går till landsbygdsminister Kullgren. Livsmedelsverket och Folkhälsomyndigheten har fått ett regeringsuppdrag att ange nationella kostmål till stöd för myndigheter, regioner, kommuner och näringsliv. De föreslår bland annat att kostens påverkan på biologisk mångfald ska bli bättre. Bra, men det ska uppnås genom delmålet att svenskarna ska äta 30% mindre kött till 2035. Målet tar inte hänsyn till viktiga detaljer som myndigheterna delvis själva resonerar om. Det gör att målet kan resultera i lämnade betesmarker, nedlagda gårdar och minskning av den biologiska mångfalden i jordbrukslandskapet samt minskad självförsörjning. Målet hade varit mer träffsäkert för biologisk mångfald om det hade varit att andelen svenskproducerat kött och mejeriprodukter ska öka med en viss procentsats, alternativt att importen av kött ska minska. Vad tänker ministern göra för att myndigheternas mål inte ska leda till minskad livsmedelsproduktion och försämrad biologisk mångfald i jordbrukslandskapet? Tack så mycket. Landsbygdsminister Peter Kullgren, Kristdemokraterna. Varsågod. Fru talman, tack så mycket ledamoten för den frågan. Ja, vi har ju relativt nyligen fått del av det här uppdraget som den förra regeringen gav. Och har därför inte tagit någon slutgiltig ställning i regeringen till hur vi ska hantera det här förslaget. Däremot så kan jag konstatera att när vi diskuterade de nordiska näringsrekommendationerna inom ramen för det nordiska ministerrådet så har ju regeringen varit väldigt tydlig med att man måste väga in fler aspekter när man pratar om kostråd. Beredskapen är en sån sak. Sverige är ett land som har väldigt goda förutsättningar för att hålla djur av många olika anledningar. Vi kan inte odla i hela vårt land, men någonting som växer i princip i hela vårt land är gräs. Och där är ju kor väldigt viktiga. De äter gräs och omvandlar det till näringsriktig mat för oss människor. Och det är ju regeringens ställningstagande i den frågan.